Att det finns organiserad brottslighet infiltrerad, djupt infiltrerad i svenska polisen. Högt upp i polisledningen. Och att de omedelbart sopar det här under mattan. Hej, det här blir den tredje och sista uppdateringen om fallet Lars Vilks. Jag står här utanför Mr. Hults Södergård och det var här som jag har identifierat platsen varifrån skottet föll. Jag ska ta och berätta lite mer om saker som jag har hållit inne med medan jag höll på att fortsätta undersöka det här fallet. Enligt min slutsats så följer skottet där nerifrån vallen bredvid, ja just där bilen passerar nu, där inne i skogsbrynet där. Där fanns ju platsen som jag visat i en tidigare video. Den här gården, den här övergivna gården, den spelar egentligen bara roll på ett enda sätt. Och det är därför att det stod en bil, en vit eller silverfärgad SUV parkerad där min bil står just vid det tillfället. Den observerades av folk som åkte förbi. Och de har kontaktat polisen och berättat det, och polisen har inte visat något intresse. Och den polisman de kontaktade var lokalpolisen här i Markaryd som ligger där borta. Samma lokalpolis som jag pratade med. Och när jag berättade och visade bilder och drone footage från den här gården så sa han att han inte visste vad det var för någonting och vad den användes till, vilket var lögn. För det här gården används, den är köpt av kommunen när han dog som ägde den. Och den används som träningshus för brandkåren här i Markaryd. Så han vet mycket väl det. Så han ljög för mig. Men han var inte den enda polisen som har ljugit för mig. Och det här är genomgående tråd att poliserna som har undersökt det här har ljugit. Inte bara för mig utan även för andra. Så min slutsats är alltså att, och min slutsats det baseras på teknisk bevisning. Jag har inte haft chans att intervjua något vittne, och även om jag hade haft det så skulle jag inte nödvändigtvis ha trott på vittnena. Därför att teknisk bevisning är mycket, mycket hårdare än vittne. Och den tekniska bevisningen säger att det sköts där nerifrån, där lastbilen kör nu, med ett Bushmaster, kaliber 50, 12,7 mm, 99 på svenska. Och bilen var på väg där åt vänster på vägen. Och det sköts med en Raufoss ammunition. En exploderande kula. Den bilen har ett skottsäkert glas bakom baksätet och ett inbrottssäkert glas längst bak. Så kulan måste ha exploderat när den gick in genom det inbrottssäkra glaset. Och sen har den genomträngaren, en Wolframspets eller tungsten penetrator, kan mycket väl ha gått igenom det skottsäkra glaset också in i kupén. Men det som fick bilen att förlora väggreppet var ju att explosionen, enligt min tolkning var det explosionen som fick hjulhusen och bakänden av bilen att skada så mycket så att däcken gick sönder och den fick sladd och kom över på motsatt väghalva. Om det här nu var en konspiration, och det måste det ha varit, därför att en sån sak, det är ingenting som en enstaka person kan göra, det krävs en grupp. Och här vill jag poängtera att jag har kontaktats av ett antal experter, alltså prickskyttar som har utbildning för detta i svenska försvaret och även från andra länder. Och de är helt eniga om att det var exakt det vapnet, exakt den ammunitionen, exakt den skottplatsen. Och det finns inte många platser längs E4 som är så väl lämpade för ett sånt attentat som just detta. Jag har kört upp och ner längs E4 och letat, och även letat på karta och på satellitbild, efter en bättre plats utan att hitta någon. Så på åtminstone 10 mils omkrets finns det ingen bättre plats att skjuta än just här. Och vore det inte bra märkligt om däcken skulle ha gått sönder av en slump exakt på den bästa platsen att skjuta? Och att ljudet som genererades
liknade ett gevärsskott med en träff av en Raufoss-kula. För alla som har hört det här i närheten, och jag har inte pratat direkt, med några har jag pratat, de hörde det som ett gevärsskott. Så varför säger polisen att det var en olycka? Och varför har de aldrig varit här? För de har aldrig varit här. De åkte aldrig hit till det här huset och tittade efter. De undersökte aldrig den där bilen som har stått där. Och de intresserar sig överhuvudtaget inte för det. Å andra sidan så spärrar de av E4 där nere. Där de kör nu och klipper gräset. Den spärrar de av i flera dagar. Jag kommer inte ihåg om det var 3 dagar eller vad det var, 4 dagar. Och leta. Och vad var det de letade efter? Min tanke är att de letade efter Wolfram-penetreraren. Därför att den skulle ju ha avslöjat att det var ett mord. Och de hade ju sån tur att den krockade med en lastbil, så de kunde kalla det för en olycka. Men det hade de ju inte kunnat veta när de planerade. Så vet ni vad jag tror? Min hypotes är att det här var ett mord som var planerat. Det var en grupp av personer inblandade, absolut minst 3. Men förmodligen snarare uppåt ett dussin. Och de hade förberett sig för att ta hand om personerna i bilen efter att få stopp på bilen. Så skottets uppgift var bara att få stopp på bilen. Så de måste ha haft personer på vägen, nordgående och sydgående, som skulle komma fram direkt efter och göra slut på personerna. För det är så de gör i den organiserade brottsligheten. Och det betyder att vittnena, åtminstone några av vittnena som såg detta, förmodligen var delaktiga i den här konspirationen. Men det är bara ett vittne som har klivit fram. Han kom från bakom lastbilen från söder. Norman. I svensk media har man inte skrivit ut hans efternamn, men i dansk media skriver man ut att han heter Korkis i efternamn. Och det kan man ju lätt googla och se att det är ett efternamn som kommer från Syrien och som finns framförallt i Sverige utanför Syrien. Men vad man också hittar är en annan Korkis som bor nära den här Norman i samma del av Stockholm, som sitter i fängelse, tror jag han satt sist jag tittade, för yrkesmord. Men, världen är full av sammanträffande, så det betyder ju inte någonting. Var och en får dra sin egen slutsats. Men varför ljuger polisen om det här? Varför täcker polisen upp detta? Varför? Det är den stora frågan. Jag kan tänka mig ett par hypoteser. Det ena är att poliserna var den verkliga måltavlan. Men jag har inte hittat någonting som skulle kunna indikera att de visste någonting, att de hade kommit på någon korruption inom polisen eller någonting. Så det är inte så sannolikt. Så det andra som kvarstår då, det är att det var en konspiration av organiserad brottslighet. Men att den här organiserade brottsligheten har infiltrerat polisen och direkt utövade påtryckning för att polisen skulle sopa detta under mattan. Och det här tycker jag är en mycket trovärdig hypotes. Det är faktiskt det som är mest trovärdigt. Att det finns organiserad brottslighet djupt infiltrerad i svenska polisen. Högt upp i polisledningen. Och att de omedelbart sopar det här under mattan. Så, det är min slutsats av den här undersökningen.